nu till det vi kallar töjning eller normaltöjning. Normal innebär ju att vi har en töjning i axelns riktning i detta fallet. Vi har en axel eller en balk, en stång här. Den belastas med en kraft. Det innebär att den förlängs något. Den ursprungliga längden var L0. Och då kan vi säga så att om tvärsnittet och kraften är konstant över längden, det vill säga vi har F är konstant, vi har ett likadant tvärsnitt här, så kan töjningen skrivas som förlängning genom ursprunglig längd. Vi kan tänka oss att det är en slags procentuell förändring. Det innebär att den är ju enhetslös, längd genom längd. Man brukar ange meter per meter eller brukar man ange den i procent. Men i procent då måste man ju gånga med 100 för att få det procentuella värdet på töjningen. Och detta gällde som vi sa då när förlängningen är mycket mindre än den ursprungliga längden, det vill säga vi har små töjningar. Om man har stora töjningar så måste man använda sig av den sanna töjningen. Och då är det logaritmen av den nya längden genom den ursprungliga längden. Och när man gör det så refererar man ju till det momentana värdet av längden. Detta är ju oftast ingenting vi behöver ta hänsyn till. När vi jobbar med metaller och så har vi ofta väldigt små töjningar. Så att det ni kommer använda är ju de här två uttrycken när det gäller att beräkna töjningar. Hookslag, det känner vi ju till. Vi har gått igenom det tidigare på materialdelen här. Hookslag kopplar spänning till just töjning. Så ni har ju hört talas om töjningen tidigare. Och hur mycket det töjs, det beror på elasticitetsmodulen. Hookslag gäller i det elastiska området och E-modulen beskriver denna delen av kurvan, dess lutning. Så om du ska räkna ut elasticitetsmodulen så tar du spänning genom töjning för en given punkt här på denna linjen. Och hookslag gäller ju alltid här nu när vi håller på att räkna i hållfasthetslära. Nu ska vi titta här på egentligen vad vi ofta är intresserade. Hur stor blir längdförändringen vid axiell belastning? Vi har pratat om töjningen. Det var ju ingen längd utan den var enhetslös och en procentuell förändring. Men ofta vill vi veta kanske hur stor blir den verkliga förändringen i millimeter eller meter. Vi har en stång med en tvärsnittsarea och en elasticitetsmodul. Och det är konstant över hela stången här då. Och vad är det som påverkar den här förlängningen? Hur långt, mycket den förlängs? Ja, det är ju förstås hur stor kraften är. Har vi en stor kraft förlängs den mycket. Materialet, det vill säga elasticitetsmodulen. Har vi ett mycket elastiskt material, då förlängs den också mycket. Tvärsnittsarean förstås. Har vi en stor tvärsnittsarea så är det svårt att dra ut den, då förlängs den mindre. Är den lång? Ja, då förlängs den mest. Ni vet att när man har till exempel ett gummiband och drar ut det, har ett långt gummiband kontra ett kort så är det ju mycket lättare att dra ut ett långt gummiband då. Då ska vi se hur vi kan koppla ihop det här till en bra formel då som säger att förlängningen blir någonting beroende på dessa storheter. Vad vi vet här för en axiellt belastad stång, det är att spänningen är kraft genom area. Vi vet att Hookslag gäller och vi vet att förlängningen är töjningen gånger den ursprungliga längden för att vi har små töjningar i vårt fall här. Det är ju förlängningen vi söker, delta L. Och då börjar vi med denna. Töjningen kan vi ersättas med Hookslag, det vill säga spänning genom E-modul. Spänningen,
den kan vi ersätta med f genom a. Och då har vi helt enkelt uttrycket att förlängningen är lika med kraft gånger längd delat på a och e. Så svårare än så var det inte. Det kan ju hända att man har saker som varierar ut med axeln. Det kan vara kraften, det kan vara materialet, det kan vara tvärsnittet. Det vanliga är väl kanske att vi har en tvärsnittsförändring över axeln. Kraften, ja, den brukar ofta inte variera över axeln utan den kommer som punktlaster över en axel och då får man dela in dem i små konstanta material-area delar då. Hur som helst, så om vi har de här variationerna, ja, då får vi ju titta på den totala längdförändringen, då får vi ju integrera detta över längden och titta på ett litet dx. Och då efter får kolla här då hur varierar kraften. Kan vi beskriva det med en funktion? Det är väl inte jättevanligt att vi gör. Utan det är att vi har styck konstanta krafter som kommer in. Det kommer visas med exempel lite senare här. Arean, ja den skulle kunna beskrivas med en funktion. E-modulen, nej. Kanske inte riktigt ingenjörsmässigt att vi har elasticitetsmoduler som beskrivs med funktioner. Utan det kanske är att man har en stång som är sammansatt av fler material. Men då gäller den styckvis och då hanterar vi precis på samma sätt som styckvis kraften kommer att se det. Så att egentligen är det väl arean som skulle kunna variera längs x och då använder man detta uttrycket. Ett exempel på formförändring. Vi har en stång här som är belastad av två krafter, en på 40 kN i punkten A, den verkar åt vänster och sen har vi två krafter på 45 kN i B, det vill säga mellan de här två där de är ihopsatta, de här två olika tvärsnitten då. Vi vet också lite indata här att diametern för AB är 20 mm, längden för den sträckan är 500 och vi har en E-modul på 210 gigapascal. Den är troligtvis stål då. För den andra delen här så har vi 30 mm diameter. Vi har en längd på 800 mm och vi har en elasticitetsmodul på 70 gigapascal. Så den är väl aluminium. Och nu ska vi bestämma ACs totala längdförändring. Hur mycket förändras därifrån till dit och sen ska vi bestämma hur förändras läges B-punkten av den. Vi har givet att förändringen i längd är FLAE. Det är en given formel så att säga. Så då kan vi ju bestämma för respektive del hur mycket trycks de ihop eller förlängs. Så att den totala längdförändringen blir förändringen av AB plus förändringen av BC. Och förändringen av läge B, ja det är ju samma som BC trycks ihop eller förlängs. Så att den då. Det kan vi börja med. För att bestämma respektive längdförändring så måste vi bestämma krafterna i respektive stång. Vi börjar i AB. Lägger ett snitt, sätter ut kraft som var 40 kN och vi sätter ut en snittkraftdrag ska det vara där. Gör kraftjämvikt. Och det visar förstås att det blir ett drag i AB på 40 kN. Sen fortsätter vi och gör likadant för nästa snitt. Och där har vi en BC-kraft i snittet. Oj, B. Det här blir inte bra. Vi ska skriva så. Och här har vi 40 och sen har vi två krafter på
45. Så. Och vi skriver upp jämvikt här. NBC plus 2 gånger 45 minus 40 lika med 0. Det ger att vi har ett tryck i BC på minus 50 kilonewton. Kan man också nästan inse när man tittar på bilden. Vi har 90 som trycker åt höger och vi har 40 som drar åt vänster. Så att på något sätt så känner man ju att ja, men 50 är skillnaden och det blir tryck i BC. Men är man osäker kan man räkna. Därefter kan vi ju faktiskt bestämma delta AC som är 40 gånger 10 upp till 3 och den har längden 500 millimeter. Vi delar på arean som är 20 i kvadrat gånger pi delat på 4 och då hamnar 4 där uppe. Och sen har vi E-modulen och hur gör vi med den då? Jo, en E-modul som är 210 gigapascal, gör man om det med enheter så är det samma sak som gånger 10 upphöjt till 3 newton per kvadratmillimeter om jag ska räkna i newton och millimeter, vilket jag vill göra här. Och då kommer jag ju få att vi har blir en förlängning på 0,3032. Och mitt svar där blir ju i millimeter. Och sen har vi delta BC. Då gör vi likadant. Men då har vi ju en tryckkraft på 50 gånger 10 upphöjt till 3. Vi har en längd på 800. Vi delar på vår area som är pi och 4 hamnar där uppe. Och samma resonemang om elasticitetsmodulen. 70 gånger 10 upphöjt till 3 är nämnaren. Och vi får en minus 0,8084 millimeter. Så den BC-delen trycks ihop. Och nu kan vi då räkna ut delta AC. Förlåt den första där så jag hade skrivit. Det var väldigt mycket fel där. Men det skulle ju vara delta AB på den första där. Förstås. AC är ju 0,3032 minus 0,804. Och vi får en total längdförändring på 0,5 mm ungefär. Och den kommer tryckas ihop en halv millimeter totalt sett. Delta B är lika med delta BC är lika med minus 0,808. Det vill säga 0,808 millimeter åt höger. Så har vi räknat den uppgiften med lite felskrivningar här. Jag hoppas inte det förvirrade att jag skrev ändrade till AC där. Det skulle ju förstås vara förlängningen av den första biten där, AB. Vi har någonting som man bör känna till när man håller på med hållfasthetslära. Det står en hel del om Saint Venants princip och hur teorierna bygger lite på detta. Och vid pålagd kraft och infästning så kommer spänningar och töjningar bli lokalt högre. Och vi ser det här rutnätet är distorderat, det vill säga det har ändrat sitt mönster vid infästningen och vid den pålagda lasten. Det innebär att vi får lite andra typer av töjningar och då får vi andra typer av spänningar i de här områdena.
Men en bit ifrån infästning och pålagkraft så ser ju rutnätet fint och kvadratiskt ut. Eller rektangulärt, de kommer ju smalas upp lite grann när rutorna. Men de kommer fortfarande ha sin ursprungliga kvadratiska eller rektangulära form. Så här kan vi använda oss av det här uttrycket att vi har kraft genom area och då får vi ett bra värde på spänningen. Det är ju som en medelspänning här uppe också, men du får en lokal högre spänning där du har lagt på kraften. Om vi sen också tittar på det här, om man jobbar med femberäkningar till exempel, så använder vi oss av punktkrafter. Och punktkrafter är ju ingenting som finns i verkligheten, utan alla våra krafter är ju mer eller mindre utbredda. Men det är ju ett enkelt sätt för oss att räkna. Vi säger att kraften verkar i en punkt istället för att vi har en utbredd last. Och det är ju helt sant om vi inte är intresserade av precis infästningpunkten.